I veckan dog Marlboro-mannen Eric Lawson i en rökningsrelaterad sjukdom. Parallellt med Marlboro-mannen har en svenska gjort reklam för cigaretter i 35 år. Hon heter Berit Jansson, mer känd som Gula Bländ-tanten. Välkommen hit, Berit. Får man röka här? Nej, det får man inte göra. Fan också. Det finns inget som helst samband mellan rökning och lungsjukdom. Jo, det har gjorts forskning på det, men den forskningen har ändå kommit fram till att det är finns. Är du säker på att man inte får röka här? Nej, tyvärr. Fan. Alltså, känner inte du att du hade kunnat levt ett lite mer normalt liv om du inte hade rökt? Jag är inte bara från figur för Gula Bländ. På fritiden sjunger jag i kör. Nu tändas tusen juleljus. Det låter lite entonigt, tycker jag. Ja, men det är ju allt stämman. Och tusen, tusen. Har du eld? Du får absolut inte röka här inne. Fan. Det låter ju på din röst som om rökningen ändå har ställt till med skada på stämbanden. Och... Jag har blivit hes när jag rökt under fläkten. Man ska inte stå i drag. Du kan inte få... Min frisyr har också tagit stryk av fläkten. Hela din hud är nikotingul. Nötallergi. Och tänderna ser ut som att de håller på att ruttna i munnen på den. Och hur fan ser du ut själv då? Ja, jag ber om ursäkt. Du är inte alls lika snygg i verkligheten. Du har könshår i ansiktet. Tack så mycket för att du kom hit. Vad glor du på? Jag ser att du är kort på mig.